Hej och välkomna till dagens lektion. Det här är Hager. Idag ska vi prata om partikelverb. Vi ska prata om saker vi behöver tänka på när vi pratar om partikelverb. Salam alaikum, ikan ihum, msahum zallahu hagare. Kan tiab zahalife sarahko videotak di zahafkum ne comment. Bza'a partikelverb, mebrihed liena lozbil buzuh comments lezmet zani. Lorma adrima li bza'a partikelverb kizarab. Gana habarita kihib. Del ett hille, och det är part 1, och det är kvar hille. Jemira loho, och det är mani större för kvalitet och sälsta parta, och det är halen jag målet. Så det är så på mig, tack. Vad är ett partikelverb? Partikelverb, inte målet. Partikelverb är verb som består av ett verb och ett kort betonat ord. En partikel. Partikelverb zbal bi verb wajdmani bi gisi bi gisin wajdmani bahar hatsir bitunat ud zome bitunat ud hade bzuh extra tgobrolu wajdmani alwa tgobrolu qal khon ghal malati zeka ka verb halifu malati en partikelverb kan vara en preposition som till exempel på, i, av, under, över, etc. Ett adverb, upp, ner, mer och mera. Hade partikelverb, vad man gör detta, hade partikel zbal. Preposition, kawun ghali, vi måste ha det. Bot kam ab, nab, komedumani, abushti, kalen kalen kawun ghali. Komedumani ett adverb, adverbun kawun ghali. Abz abnet hamt sejem zallahu. Rums adverb i alimu. Tom kam up, near, ablali, tahti, vidma habberti, nej. Båda kan hålla om. Ab partikel är ett verb som inte kan vara någon här i Partikel verb kan särskilt kalla namnet, vilket man kan zara på kalla namnet. Observera. Astavel. Partikelverb får en annan betydelse än verbet utan partikel. Det är partikelverbs ball med stvaret och preposition med verb koinus av. Kapti verb och gis beinu zoma. Tturgum och idma tisuzan mahalal och formel ekti. Az just afele totali kalle turgum. Ihlo malati. Varje partikelverb har olika betydelse. Stafalale partikel. Stafalale anet turgum i zelo. Hant verb och hant gisigtullu tkhalia. Tnata partikel gen. Mistaqiyara kalle turgum kalle medagtta mahalalif malati. Betoningen ligger på partikel. Betoningen. När man pratar om partikelverb så är det väldigt viktigt att vi tänker på betoningen. Betoning malet till markerat gavrallu. Vill man zera testa ulu lukal. Ketublon kan laha, ketedmutson kan laha malet. Sur mani partikel, till partikel iha, tedmutson. Intai malet mohanu kirriyina. أبزي دهر أبزي لو ما أنت مدام نحن رأينا تزيكونو بزيادة هون أبزي مت بارتون أتينا كأندي كن رأينا مالتي ما نياتهم زيادة دل إت لزخونت تيجرون لجان ت ما بقى توزخونة ناي بارتيكل فيرب نبره يكتب كن أبت بتونينغن ويد ما أت ناي دمت ويد ما أت ناي أبهلا ناي بارتيكل دماني أبزي مت سفح لنا كن رأينا Verb plus artiklar.
Här ska vi titta på olika saker som är viktigt att kunna när man pratar om partikelverb. Nu har vi ett ord, ett verb, hoppa. Alla vet vad hoppa betyder, hoppas jag. Jag hoppas att alla förstår vad hoppa betyder. Hoppa betyder, precis som vi ser här på bilden, att någon hoppar. Jag hoppar. Han hoppar. Om vi tittar på bilden, vad gör han? Han som vi ser på bilden. Han hoppar. Okej. Om vi har ordet hoppar utan partikel, det vill säga, om vi bara säger hoppar, då är det enkelt att förstå vad det betyder. Och det är inte fel att säga jag hoppar eller han hoppar. Men om vi pratar om verb plus partiklar eller partikel, partikelverb. Nu vill jag att vi tittar på tre olika exempel. Harembar, haji, avsinner jag haji, akadasi, verbpartikel, kaptiv verb, zfäljön, taju. Zasselen, reazelena, hoppa, verb alla, tenhanti. Zahoppa, zafalare, tempuskel, vahelju, jag hoppade, jag hoppar, haji, ska hoppa, man, nej. Så är det dess nu. Tillägger det samman, taju, haji. Ta verb zella, han tyck all hoppa till zella. Partikel ka att han kollo kall turgum är typ. En taj turgum typ, det man har rena. En det här partikel, verb zella, partikel zella vill ha en hoppar. Jag hoppar, kvill är ju kalli. Gega ikonen, turgum man, trälja. Partikel verb ta att jogen, zi av verben kalla, kall en turgum typ malet. Gala abnet kallina. Hoppa över. Vad betyder hoppa över? Hoppa över betyder att man skippar, struntar i eller avstår. Det vill säga man kan hoppa över träningen. Man kan hoppa över en planering. Hoppa över målet. Hade med det nära nära. Knut om kalla målet. Fysikal bara kalla att kamma tar det konas. Namnet mål träningen här nere kan. Knut om målet. Kegge verka. Hade med det gå bra hållet. Gizet hållet mer stannar kan. Knut om målet. Kegge verka. Vid makei ked kan att mer stannar. Zgani. Hoppa över palmalet. Jag hoppar över träningen igår. Det här är läst om jag inte är rädd här när träningen med det vimalet. Men det är bara kallat kan sin resa eller en avsidig med på den. Jag tar över med tavasi. När jag hoppas där jag att vi äter malet. Detta är inte bara kallat kan malet. Okej. Hoppa in betyder att man kommer in eller att man ersätter. En spelare kan komma in. En praktikant kan komma in. Vad är man hoppa in? Zi hoppa in zbahal. Hoppa in the money med taumalet. Nalbat hade det att jag också. Jag att hon med det. Han hoppar in till dem allt. Jag att hon lo. I nätter med det kan man smitta och hanti inte särskilt väl. Så det är ta in till att jag då sitter. Det var nu verb det man det med det man det hoppar det med det man kallar turkum i vattnet.
Hoppa av. Hoppa av. Hoppa av betyder att man avgår. Eller att man slutar. Eller lämnar. Jag hoppar av skolan. Hoppar av malet kan hade mudda hade nagar mudda malet. Mudda. Mudda malete hade nagar mkurat malete. Way migdaf. Timirt tgorfo ke wudda khamuni. Migdaf. Kab mudda migdafi tahish. Ya reta. Mudda ein haza kam migdaf. Way hade mkurat. ትምርት ተቋርጥምሽ የሆፐር ኦፍ ስኩላን ትብል ማለት ነው። አቋርጣ ትምርት ስለዚህ ምቁራጥ ወይ ድማኒ ስልጣን ካምግዳፍ ወይ ድማ ሐደ ቦታ ካምግዳፍ ባልኻ ወይ ብሰንኪ ተሶጊካ ወይ ብሰንኪ ነጥብ ላይ ምጻኻ ባልን ካልን ማለት ነው። የሆፐር ኦፍ ኤስኤፍ ትምትኸና ማለት ወይ ባልኻ ብድሌት ካሁን አቋርጥ ካትኮን ትኸል ማለት ምቁራጥ ማለት ወይ ድማ ምግዳፍ። ኦኬ ኒሆ ቪትሪየ olika exempel och vi kommer att göra tre, vi kommer att behöva göra tre olika meningar. Celeste abnet kan Gabriel abnet ju. Jag hoppade över träningen igår. Jag hoppade över träningen igår. Jag hoppar in som vikarie ibland. Jag hoppar in som vikarie ibland. تات بلنا زلا زخل ايتي كم فيكاري كوينه حد حد غزي ابصرحي اتي وي يطوعي وي يسرح مالك يخبر ان هجي اتو قلت كم فيكاري كوينه يا اتو مس من طار مزلال ورحنت متصار يقول تا اين سلا زلا مالك يا هوبد اوف سكولان يا وخطن اوار. Jag hoppade av skolan när jag var 17 år. Tumurtidma. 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 Jag hoppade av. Tumurtidma. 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 Slazi. Mismintar. Mismizlal. Urhanti. Tessari. Bina. Tattkhon. Nera. Ta hoppade. Gen. Kalli. Turgum. Hallo. Abzei. Partikel. Malati. Här är det en sak som vi behöver tänka på. Här är det en sak som vi behöver vara väldigt, väldigt försiktiga på. Och det är betoning. Avsi, här är när jag kan ha spullet zällena betoning. Zbhal, ett adama mitsa, betamik, tillka agbana av partikelverb. Så slämntajo, ti över zivilkall, ton partikel, kanel mitsa om igbana ju. Negden malet ju. Att vi hoppade över. Att vi över katad mot ojge baka ju. Så det man är betoningsteknik allo. Kutri åt skäl i ha malet ju. Vala av YouTube att i ha malet ju. Det är ju väldigt viktigt att vi betonar partiklar som över, in, av. Så det är بخمس عقبب تي فيرب مس بارتيكل كنت سرعه تخليها كم ترقوم من هيب كم سنه ريو زلنا توتالي ترقوم يغير عينه الفيرب مالته Nu ska vi fortsätta titta på flera exempel. Germani gala abnatat mahab kqtslina mintan partikel verb mor tsubuyer khodana gele gistat we verb verbat kemtse ab verb na particle verb ndema filliyum kirremina holla bara ordet holla vilket är ett verb betyder det att man håller till exempel en penna som vi ser här på bilden han håller en penna. Det här är inte partikelverb. Nu menar hålla kalva alland här inne om hazmalet. Vi säger partikelverb, vi säger partikeldekonemalet.
verb tvekhonu kolo hola has malatin inta her particle verb metina gen inta hadatinalo kale kan prepose khun we adverb inta hadatinalo gen kale turgum we kale melaqtiha mahalal fkhal malatin news kaviti ta ponora particle verb hålla med betyder instämma. Det betyder att man har samma åsikter. Att man håller med. Hålla med malet nismma malet. Hasabat ka? Nej, hade anta tahsasba vid ma hade anat ra'ito hilwa kamu. Shu hålla med till malet. Det har ingenting med att hålla en penna eller hålla någonting eller något substantiv att göra. Det här har ingenting med det att göra. Jag håller med kan vi kalla det med mahaz och med jubbat och han tänker att det är sari. Rätt? Kalla det turgum hizalna malet. Jag håller med till det här. Hasabat kan jag samma med malet. Kaleti. Hålla av. Och det betyder att man tycker om eller att man älskar någon eller något. Hålla av malet kani. Man har något miftav och mifkar malet. Han håller av sin familj. Han håller av sin familj. Lyssna strax vid du ifall du är mycket fåkram, målet. Salseti. Hålla på. Gör det här. Hålla på. Trugumur mani. زخوان نگر کتبر حد نگر ایو حسکا اب زل خل اوان یا حل پو اختل تخلی خمالتو یا حل پو ات سکریوا ات بریو اند حریقا نتحف دب دب بیت تحایی زیر لو خمالتو نحر نگر کتحزوان کل خمالتو یا حل پو تشار کود اند حریقا شاركوت ويد ماني ناي ممر حفاد ماكينا تحيزي اللي هون هاو تصعو مالت هولا بو مالت متحاز نحالي ناقر مالت نسو عيوه تقبرن كالها مالت سلازي مسمي تشبات مستعدي ناظر انا نبين ذارب دو زبالو نسو والحان تمت الساري من كالة ترقو حيزو مالت رابعيتي Hålla om. Malet kani. Krama. Ha armen runt en annan person. Mehaqaf malet ju. Wai idka. Miss abho. Nej kallisab. Mehaqmat. Mehaqaf malet ju. Hon håller om sin mamma. Lhaika. Nadia. حوافات الله ويد من إذا أبناء الدعاء النفس غير الله مالتي. لذي هول ما هول أو هول بو هول أم استفلا لي عن الترجم الله ولقوا حدا عن الverb مأتوي ويد ما كم مجمر تنتظرك أما مالتي. نتنا مجمرتا ترقم نبينو دو تزبل نير هولا قن كالو ترقم حزا يا هولا رئيم بنا مهونا مالاتيو كالو ترقم حزا نير سلازي زيت بارتيكل برب كالو ترقم كمزحز كالو ارتخم زحز ويدما كالو عانت مل اختخم كمزا محلالف مس بريبوسخون ويدما مس ادبرب خونو كلو فلي ابت بارتيكل برب مالاتيو مل اختو خمس غير كتزنك عيب الكام مالاتيو
Nu ska vi fortsätta prata om partikelverben. Vi har redan sagt om att ordet håller betyder att man håller någonting, som till exempel en penna, ett suddgummi eller vad det kan vara. Och nu ska vi lägga ett partikel. Det kan vara en preposition som kommer att finnas efter ordet håller. Och då ska vi titta på vad meningen kan betyda eller betyder. Okej, hajir mani partikelverb med alternat hurrina. Det håller, så vill vi jobbat och imhazma han turgum rina i tälhina. Partikelverb, vad mani hade mestoadet och preposition ända här på vana att jobben. Kapt mig jobbat halifu kallet turgum kebi. Kallet totali kallet turgum i sköp malet. ስለዚህ ከምሩ እና ባባለ ያግ ሆለር ሜ ዴ ሆለር ሜ ማለት ምስም ሀደር ኢቶ ከሎ ካን ከሎ ማለት ምስትናት ካር ኢቶ ምስም ምስትናይ ሀደ ካል ሰብር ኢቶ ምስማ ማለት ሆለር ሜ ዴ በትይደር አት ማን ሃር ሳማ ኦሲክት att jag tycker att du har rätt. Det är det vad hålla med betyder. Så det är en snabbt att hasa vad med samma. Jag håller med dig där kommer det. Mismichbat och mismahas kan ta dig nas benne och han tim ta sar i blur man. Kalita abnet. Jag håller av min familj. Jag håller av min familj. Håller av betyder att man älskar, att man tycker om något. Håller av, maletkani, miftawe, mifkar, malet. Det är gammal svenska, men det är inte fel att säga att jag håller av min familj. Hade riksvälle, nej, shoden ju, ze håller av, nu då, kawid man mifkar, mifzahat osavajt, kamol, nej, jag tycker om, jag älskar iluit kamsat, absat zigen gega ikonen, riksvälle shwadani. Nummer tre. Jag håller på att skriva en bok. Jag håller på att skriva en bok. Zidmani te malatiu, ane metshaf, yitshaf allohu, malatiu. يتصحف الله حد نغير يعيل له ما هول بو مالت يعيل له دخل نغير جبر الله مالت تتحيز له حد نغير مالت يحول بو تشاركوت كبل غلي لم مرح ماكينه كوت تتحيز له يعيل له سرح له زول له نغير مالت لذلك هول مي هول اوف هول بو زي استفال عليه ترجم الله ولاكوا هولر نبينو محز ويد ما مشبات متخونه ترجمه particle verb ወይ ማካለ preposition ወይ adverb ጎን ነው መጽም ኩሎ totally ካለ ትርጉም ይሄዛሎ ማለት ስለዚህ ከነጽናም እዚ ይገባና ማለት okay nu ska vi titta ett ord ett verb med olika partiklar då är det ordet köra som vi kommer att titta på nu حراي حجي حدا قسي حدا verb استفل عليه particular ندو السخنة خريو منا فرانفر ألت بهابا في تيتا بو فاد ودة شارة بتيدر تيتا مام بو verb شارة سو بتيدر ده ينتلين بارات شارة تل اكسامبل att man kör en bil. Jag kör en bil. Så det är inga konstigheter när det gäller ordet köra. Och det är lätt eller enkelt att förstå vad ordet köra betyder. Okej.
ordet köra, vad det måste alltså är köra nivåna kan vi ankallarna, kapti partikel hausna kan vi ankallarna, turgumen i fallet. Nåvändet, köra målet, mizuar målet. Nåvändet, makina mizuar. مختر دوك اللي نزي معناتهم بارتيكلز اللي زي يدخلوا مالت جيجا دماني يا اخوان نابلت ياغ شار هان شار بي كيف تدخليها انت حرتك على البارتيكل يدخلوا جن كان ترقم يب مالت نعرف فيربت eller ordet köra får olika partiklar så betyder det andra saker. Men det här är att all så körat väl kall partikeln här att jag kallar turgumetet. Partikel det är kronikalilna med stödet och det är till preposition så behöver du kronikalil adverb du man är kronikalil. Nabnet köra till köra igång köra över köra på. Kedag man är hantig det. Köra till. Köra igång. Köra över. Köra på. Ett turgum ur mani. Men det här är en partiklar att jag mån. Kalle turgum. Totali kalle turgum är bra. Nu har du mått att jag har redan. Kör plus partiklar. Nu ska vi också ta exempel. Kör till. Kör till. Kör till betyder att det är okej. Eller okej då. Eller att säga att det är okej. Kör till mallet. Det här nu. Och är det man herraj mallet. Katsal. Tgabr och tkhaliha. Fgad. Mahab mallet. Abnet Karina. Vi ska ta en exempel mening. Mamma. Kan jag leka här? Ja, kör till. Mamma, ta ett skäl dig av sig. Eller jag hade ställt alla. Vad du har ni? Ja, kör till. Ktgabr ett skäl dig, ktgabr ett skäl dig. För att hiva ett ordna målet. Släzi, partikeln som att ha ett till. Eller till kör målet. Kallet turgum hivna målet. كم زجرنا أبنات كيف تنق الناس تفعل اليمين بعد ما حصلنا مالتي لك على رادنا إلنا كن فرتو ميتا شارة plus up شارة up betyder körningsprov för att ta körkort شارة up مالت فتنا ناي ماكينا بتكبر ويد ما براكتس تكبر فتنا ناي ماكينا شرا اوب مالت مزوار ماكينا راح يكون متايدا فتنا مرمرا ناي مزوار ماكينا مالت مان كان تل اكزامبل سي سو هار يوغ سكا شرا اوب ايداغ أنا لو ما أنتي مرمرة ناي فتنة ناي ماكينة مزوارة لني مالتي يوسكا شارة أوب إداغ بتيدر أت يوسكا ها practice proof för att ta körkort nästa partikelverb är köra igång.
köra igång. Det betyder börja, starta eller sätta igång. Köra igång malet. Nijmar. Malet. وين حدا زي جمر كذا زي بس حياخد جمرون كلها مرض. نسكا في تي تابو اكسامبل. في سكا شارا اغون مي جراماتيك نستا بكا. ابزمت سوم جراماتيك نتن جمرينا. شارا اغون. نجمر مرض. ياغ سكا شارا اغون مي ترانينجن امورون. صباح تريننج كجمره سلازي تشارة إيقونج مالت مجمار مالت اوكي نو هوا بي ترانات لتا اوك ني موستا فرشتا خلبا نو اوكي مباري حج كورب ترانا جيرنا لنا بزاحة خونا نيشتي تلاما مهنا لنا ابتي ناي particle verbs بمالتيو زيان قدامي تديلا ديل ات ديل تفو ديل ترين ناقبرنا كساب سلسة فارسات كنسارح كفتنينا زيان قدامي تكفاليا كنن مود انا مدبنا قن ابزي تفو تري فيرا حموش ده زهونا قالات اللوا بارتيكل فيرب مالتي نسا بانجيركم ها حانت ملاقات حسابات ندهر تسعيفكم تبون يرو ابت كومنت دمان مالتي ندهر جيركم مو مالتي شارا اوب hoppar över, håller på, håller om, hålla av. Det är en kallat zallå. Det är en gerkom. Mål att hasabat. Targumen tarabdi hon. Avzad sanhet video. Kaven zuot är en kallat. Begubbo tarabdi hon. Mis enz gheit natkom. Mål att hasabat malet. Kan tenz nabara. Anet sihfien zallå. Kaven kadihkom kakonasi. Natkom. Naakom bizitamokom. Mål att hasabat. Tsahafumoni. خوام عقاب كن مهار نخلينا بزح كالات ممكن فلت نخلينا كل particle verb كن تسوء عين نخلينا جن زي أن لو ما أنتي زاد ديل ات ويد ما part 1 يلنا يزلنا كم حدا نبعطاوي أفنط أبز أبا particle verb كن فلت سلزلو خي جير يزلو خزيا تسفى قبر تحقيزنا زخونا حابري تاريخينا عن كون تسفى ناقبركو نایلو مانتی ندهی کودس لذی صبح کنن خلاص کنم سس نایم کسب آبزی مثل رحب